Nu kommer ett inslag om tillgänglighetskultur med den fördomsfria familjen. Den fördomsfria familjen. Statistiken visar att 15-20% av befolkningen har någon form av läs- och skrivproblematik. Och av dem har 3-7% dyslexi. Är informationen tillgänglig för alla? Vad tycker ni? Ja, det finns inget riktigt man kan göra åt problemet. De får skylla sig själva. Det stämmer faktiskt. Ja. De får lära sig i skolan istället. Som alla andra. Och vad tycker du? Det här är ju för tokigt. Eller vad tycker ni? Den fördomsfria familjen. Man beräknar antalet personer som är synskadade i Sverige till över 120 000. Är informationen tillgänglig för alla? Vad tycker ni? Ja, det är ett stort problem. Men är man, eller har man svårt att se, då får man titta lite ordentligt faktiskt. Ja, det stämmer korrekt. Den fördomsfria familjen igen. Titta. Den fördomsfria familjen. Över 1 miljon människor är hörselskadade i Sverige. Är informationen tillgänglig för alla? Vad tycker ni? Ja, men hör man dåligt så får man faktiskt lyssna noga. Ja, det stämmer korrekt. Och vad tycker du?